möten, konferenser som vi har här på Vita Service Management. Och det här är något som vi har samarbetat med SSI, Support Service Leadership. Roligt att så många sitter här på fredag. Vi brukar ha på torsdagar, vi har våra frukostmöten, men det fungerar tydligen väldigt bra på fredagar också. Det blir väl lite på våra fortsättningar också. Och det är också roligt att se att ämnet har lockat så många. Vi tror ju mycket på det här området med förvaltningsledning och har ju sett ett stort intresse över det och också att få det bekräftat. Hoppas vi ska få ut väldigt mycket av den här knappa timmen som är här idag. På den stora har ni lite information om en utbildning som vi genomför inom just förvaltningsledning. Jag ska nu släppa fram Mats Ellersson. Du har med att jobba med utbildning men också jobbat mycket med frågorna i dina uppdrag. Men jag tänkte att du skulle få berätta lite om dig själv och vad du står här. Sen ska du också få berätta lite om förvaltningsledning. Varsågod Mats. Härligt när jag står på morgonen sådär. Ja, jag ska berätta om mig själv, men jag tänkte göra det lite in i presentationen här. Utmaningar för förvaltningsledningen. Och vad handlar det om? Man skapar största möjliga kundvärde, står det i rubriken också. Och det är ju egentligen det som det handlar om, att vi förvaltar inte för förvaltningens egen skull, utan det handlar om att skapa så mycket värde hos vår kund och våra användare som möjligt. Jag tänkte inleda med en liten bara utblick för att se vad vi sätter igång tankarna på morgonen så att vi liksom kommer in i det här från ett kanske lite annorlunda perspektiv och känner igen de här tre. Jag brukar ställa lite frågor sådär när jag kör med frukostmöten och utbildningar och sådär, så att jag slänger ut lite frågor. Säg någonting om de här, säg någonting som ni förknippar med någon av de här. Semester. Ja, det ser jag också. Det är då. Digitala lösningar. Och det är väl allihopa då. Det är så hög grad av digitala lösningar som möjliga det här. Någon mer tanke? Det är inga stora organisationer. Jag har lite ytor och är mindre. Det är ganska stora. Ja, men de har liksom inte en central verksamhet. Okej, decentraliserat. Absolut. De är inte så stora organisatoriskt, säger du. Men de har ju stor verksamhet. Alla de här har jättestor verksamhet. De har växt. De är digitala. De har växt extremt snabbt. De här har fler än Hilton. Och det tog Hilton 90 år någonting att bygga sin hotellnationer. De här har gjort för 4 år. Så att det här går extremt snabbt. Kanske har de här möjliga digitala lösningar. De här ställer till ganska mycket rabalder med lagstiftning och till exempel. Är det möjligt att köra taxi på det sättet? Vad gäller med försäkringar och skatteregler och annat? Det finns mycket frågetecken kring alla de här. Så när jag lägger på den bilden så är jag inte pro de här på något sätt. Jag är helt neutral, men jag bara lägger på en bild för att visa att det här är företeelser som finns i samhället som påverkar på samhällsnivå, på företagsnivå och på individnivå väldigt överallt. Alla de här. Det här är väl att återförsäljare. De har inget lager. De här har inga, de äger inga bostäder här i Airbnb. De bara förmedlar bostäder. De här äger inga fordon och fyller, utan de kör faktiskt med privata fordon. Då. Man brukar kalla det för disruptiva affärsmodeller på fint språk. Och disruptiv, det slog jag upp. Det var sådana ord som bara flyger omkring. Så slog jag upp vad det var för någonting. Om man översätter det så betyder det att det är omstörtande på svenska. Det här är omstörtande på det sättet att det förändrar företeelser i samhället i väldigt hög grad. Alltså det är spelare som förändrar hela branscher kan det vara. Det har vi just ett exempel på alla de här då. Men det förändrar inte bara branscher. De gör att nya branscher skapas. Med att helt nya samhällsfenomen kommer till stånd och allt det här, så att vi kan möta konsumtion och produktion på ett annat sätt. Konsumenter kan möta producenter på ett annat sätt genom den här tekniken. Det här påverkar ju allting. Alltså jag säger så här för att lägga på den bilden, har vi inte koll på detta, de här skedena, så kommer vi att få problem i alla företag, i alla organisationer. Vi jobbar med verksamhet eller jobbar med IT-skalering, för att IT är ju möjliggörare för förändring på verksamhetsutveckling. Ytterst. Har inte vi som jobbar med IT-frågor i någon form koll på detta och vet eller har en känsla för vad det här kommer att leda, så kommer vi bli omsprungna av de som har den kunskapen. Så det här är extremt viktigt att ha med sig. Dagens agenda, jag kommer prata lite mer om omvärlden lite kort här. Sen kommer vi gå in och prata om förvaltning. Lägga lite begrepp på plats. Vad är förvaltning för någonting? Vad betyder det?
definierar vi förvaltning. Vi kommer prata lite grann om förvaltningsstyrning och så finns det begrepp som heter tjänstestyrning och vad betyder de här begreppen lite grann kort då. Det här är ju ingen utbildning utan det är ju fortfarande som man sätter igång på tanke. Vi får inte svar på alla frågor, vi kanske lite idéer växt förhoppningsvis. Vi kommer prata en hel del om rollen som förvaltningsledare, för det är ju syftet med det här att jag har ju lyssnat av när vi stod och käkade folk på stället att det är många av er jobbar ju i den rollen eller har någon slags koppling till rollen som förvaltningsledare. Och den är ju en oerhört viktig roll som vi kommer in på. Sen kommer vi prata en del om utmaningar också i den här rollen. Vad finns det för utmaningar i en sådan typ av roll? Och vad är det för utmaningar med förvaltning som sådan? Området förvaltning, vad är det för utmaningar i det? Sen kommer vi prata lite kort om en utbildning som vi har lanserat och vita som heter Certifierad förvaltare IT-verksamhet. Som nu går för första gången, första kursomgången och det startar nu till hösten. Så vi kommer prata lite om den eller informera lite om ni har fått lite information på stolen också. Såg här. Så det är dagens agenda. Jag ska presentera mig själv också. Tyckte var så roligt, det ska jag göra. Jag heter Mats Göransson och jag jobbar på Vita som konsult nere i Göteborg på västkusten. Där har min dialekt, jag är hallänning från början. Bott halva livet i Göteborg, halva livet i Halland ungefär. Jag jobbar som associerad konsult i Vita. Så jag anställer Vita men jag jobbar med Vita som varumärke med konsult. I konsultroll och sen jobbar jag med marknad och säljning på västkusten. Jag har min bakgrund är inom framförallt inom telekomområdet, jobbat i stora telekombolag, i produktionsroller, i IT-lednings- och IT-styrningsroller. Och sedan så har jag jobbat med strategifrågor inom process, process governance, IT governance och den typen av utvecklingsfrågor också, produktutveckling. Så att det är ganska bred profil kring detta med mycket produktion, IT och utvecklingsfrågor. Mest inom telekom då. I Vita är det roligt för att man träffar så jättemånga olika verksamheter och lär sig om så många olika branscher och olika verksamheter. Så det är vad är det som händer på marknaden? Lite omvärld och trender. Digitaliseringen har redan varit inne på den här som jag har kollat från början här då. Vad är det som karaktäriserar digitaliseringen? Det, att det, är jätte, det handlar om nya paradigm. Och vad är paradigm? Jag fick för möjlighet att lyssna på Alexander Bard igår på en konferens här i Stockholm och han sa så här att han menar på att det fanns fyra paradigm egentligen. Det första var när vi hade talspråk, sen kom skriftspråket, sen kom tryckpressen någonstans där och möjliggjorde att det tryckta ordet kunde spridas bredare och sen kom nästa paradigm, vad var det? Sen kom internet, för kärlek, precis. Man pratar också om de fyra revolutionerna, fjärde industriella revolutionerna. Så jag sett beskriva de här paradigmskiftena som sker. Men jag tyckte det var ganska intressant för att då var det ganska lång steg från tryckpressen till internet. Men han får minna på att det är någonstans där som paradigmen är. Och vad är det som händer? Vad gör paradigmen? Jo, de gör ju att maktstrukturer i samhället förskjuts. Helt andra grupper får helt plötsligt ny makt. Så var det med tryckpressen när ordet spreds bredare till en helt annan grupp människor. Så sker med internet i hög grad. Vi ser vad internet hjälper till exempel avvärlden när det gäller det som händer där nere. Och helt allting som sker med den digitala, den fysiska världen går samman. Ungdomar lever i den digitala världen lika mycket som de lever i den fysiska världen. Den digitala världen kanske är nästan viktigare för dem och den fysiska blir nästan som en lekplats där de kan inte vara ifrån sin mobil eller sin platta. Jag ser på min son som är frustrerad när han inte vet vad han har lagt plattan och det går 5 minuter sedan han lever. Jättesvårt, och det kan inte jag fatta, det tror jag inte vi förstår riktigt, men de som är lite yngre förstår det här på ett helt annat sätt. Det är mer en social förändring också än en teknisk förändring. Vi pratar mycket om teknologi och det är teknologin som driver förändringen. Men i grund och botten så handlar det om sociala frågor, sociala förändringar. Hur möts vi, hur umgås vi, vad får konsekvenser i samhället? Det är samhällsförändringar vi pratar om. Allting som tjänst också en sån här, allting som tjänst, ja det möjliggörs ju av den digitala utvecklingen att vi kan tjänstifiera nästan allting. De här tre som jag var på i början var exempel på detta, att vi erbjuder tjänster på ett annat sätt och vi paketerar saker som tjänst. Och det finns många exempel på det där vi arbetar med till exempel delandets ekonomi som är väldigt populär
och inne liksom, när man tittar på hur man kan nytta resurser på ett bättre sätt, så handlar man att dela saker. Det är tjänster vi pratar om, där vi efterfrågar tjänster mer i högre grad än fysiskt ägande och fysiska produkter. Lean är också ett sånt här begrepp som det har varit populärt länge, och det är en viktig del. Det handlar om att eliminera waste på den här bilden, men det är minst lika mycket att jobba med kontinuerligt lärande, att nyttja resurser. Att eliminera waste innebär inte bara att eliminera fysiskt waste, det innebär också att eliminera mänskligt waste, om man säger så. Det vill säga att ta vara på den kunskap som finns och utveckla den kunskap som finns. Att jobba med ett ständigt lärande, en lärande organisation, det är en mycket viktig del av Lean-begreppet. Det är kärnan i Lean, det är att jobba med ständigt lärande utifrån det här verksamheten. Och skapa ökat värde till lägre kostnader. Och hållbarhetsfrågan är också en sån här som jätteviktig trend. Där vi ser nu vad som händer, där stora företag börjar anamma hållbarhetsfrågan på ett annat sätt, ta in det i sin kärnverksamhet. Vi ser att företag får krav på sig också att redovisa hållbarhetsredovisning. Det är lagkrav på det från och med nu för de allra största företagen, eller väldigt stor andel företag i Sverige. Där man måste redovisa det på samma sätt som man redovisar sin finansiella ställning. Vi ser också att FN har tagit fram nya hållbarhetsmål, de här 2030-målen, Agenda 2030, som innebär 17 stycken målområden där man jobbar intensivt med hållbarhetsmål. Har man inte koll på de frågorna så blir man omsprungen. Det är en hygienfaktor att ha koll på de här grejerna och driva sin verksamhet utifrån det. Alla de här grejerna, det är hygienfaktorer som vi måste ha koll på. Vad blir då rollen för IT i det här? Vad blir IT:s roll? Vad är IT för något? IT-avdelningen, IT:s roll. Ja, det blir ju att se till att skapa nytta. Vad är IT:s roll? Det är att skapa nytta. Att bli en positiv kraft i verksamhetsutvecklingen, i samhällsutvecklingen. Där kan IT spela stor roll. Digitaliseringen kan inte ske utan IT. Det är viktigt. Och vi har en möjlighet att kliva fram, tror jag, vi som jobbar med IT-verksamhet, betydligt mer än vad vi gör idag. För att möjliggöra nya lösningar och bli en proaktiv kraft i affärsutveckling, i verksamhetsutveckling. Det påverkar också rollen som förvaltningsledare, som vi ska prata om här idag då. Vad innebär det för rollen som förvaltningsledare? För den rollen är en väldigt bred roll. Vi kommer in på den strax när vi pratar lite mer om förvaltning. Men jag bara säger att det är en väldigt bred roll som har mycket av samverkan i sig, där det handlar om att få ihop många olika delar, utvecklingsdelar, kodbollar etc. Så det påverkar i hög grad, alla de här grejerna påverkar i hög grad både IT-organisationen och rollen som förvaltningsledare. Kommer tillbaka till det. Då kan man ju göra så här då, ställa lite krav på kompetens. Vi väntar tills det blåser över, det gör väl en del företag. Men det gör inte ni, va? Eller? Hur känns det? Är det någon som känner? Gör det så? Låt mig handla den som jag sa. Internet är bara en fluga eller något sånt där. Det var någon som sa det. På fullt allvar, någonstans mot 2000 så hörde jag en klok människa säga att internet var en fluga. Men det var rätt, va? Eller så är man så. Nej, jag tror inte vi gör så. Men det här ställer ju krav på hållbarhetsanalys, ställer krav på ständig kompetensutveckling, ständig lärande för att hänga med. Och förvaltning kommer vi in på då. Nu kommer lite sån här grundblock med förvaltning då. Det är lite uppvärmning detta. Lite omvärld och lite uppvärmning. Nu kommer vi in på förvaltning. Vad är förvaltning? Vad är det? Och det handlar ju om att om vi öppnar upp så här, vad är förvaltning egentligen? Är det någon som kan säga någonting? Hur tolkar ni begreppet? Någon modig som vågar säga någonting. Ingen som vet vad förvaltningen är. Jobbar med förvaltningsdelningen ihop. Var det så? Någon kan säga något. Du kan säga något. Vad sa du? Löpande underhåll och utveckling. Löpande underhåll och utveckling. Precis. Absolut. Jättebra. Någon mer tanke? Att skapa värde av allting som är utvecklat. Precis. Att skapa värde, sa du planerat klokt. Att skapa värde, det handlar väldigt mycket om. Det är i alla fall vita syn på det här med förvaltning och IT-roll överhuvudtaget. Det handlar om att skapa värde i en verksamhet någonstans. IT finns inte på sin egen skull, förvaltning finns inte på sin egen skull. Men det handlar om att skapa värde någonstans. Och förvaltning kan man prata om inom massa områden. Det är fastighetsförvaltning och vi pratar om kapitalförvaltning. Vi pratar om förvaltning på massa olika ställen. Det handlar också om att skapa värde.
Nu, här pratar vi om IT-relaterad förvaltning i någon form där IT är en komponent som vi ska förvalta och skapa värde utifrån. Då finns det modeller till det, och det är ju väldigt bra. Det fanns en klok man en gång som psykolog som heter Kurt Levin. Han sa så här, det finns inget så praktiskt som god teori, eller han sa teori, men man kan översätta det till en modell. Det är väldigt praktiskt med en bra modell. Det här är ju ett exempel på modeller som man kan använda när man arbetar med IT-relaterade frågor och IT-förvaltning, IT-styrning och tjänstestyrning. Är det någon som inte känner till de här modellerna och igen? Räck upp handen, det är inte farligt. Och så sådana sådana prickar där också. Det finns ju fler modeller. Det finns jättemånga modeller inom alla områden, även här då. Nu var det ju bara de tre stycken. Vi kommer prata väldigt, väldigt kort om de här, för det är ingen modellkurs. Det finns i vår katalog också modellkurser. Man vill lära sig mer om dem på djupet. Men det här är förvaltningsmodeller eller instyrningsmodeller. Och jag tror att de är praktiska, precis som Kurt Levin sa, att modeller är praktiska. Men det gäller att använda dem på ett bra sätt och att anpassa modellerna till den kontext eller den verksamhet där de ska göra nytta och skapa värde. Så att man inte tror att man bara kan ta PNP så trycker man in det som startar fri och fri. Så blir det bra med det. Modellen löser inte problem. Det ger ju ett ramverk eller ett stöd för att kunna lösa problem. Det är ju det så att det är så det är. Men om vi tar lite grann om de här tre då. Så nytta med förvaltning. Det är precis som ni sa här, du där och vad heter du? Hanna och Ulf där nere. Det handlar om att underhålla det vi har byggt upp. Och det handlar om att skapa värde av det vi har byggt upp någonstans. Om vi säger att det är nyttan då, så kan vi börja titta lite grann på och det här gör det effektivt som möjligt, så gör det effektivt som möjligt också. Det är viktigt, och det var lite grann att börja inbara. Det får inte kosta hur mycket som helst att göra det här, att skapa det här värdet. Vi ska skapa värde, och vi ska göra så effektivt som möjligt. Tittar vi lite grann på de här tre modellerna då, bara lite kort. Så när det gäller PM3 då, som är en svensk modell, standard nästan, eller det finns standard med best practice skulle jag säga, nästa de facto standard i Sverige på ett, skulle man kunna säga. Tror jag, ni håller med om det fast. Ja, du säger det själva. Det finns flera modeller, men den är väldigt välspridd i alla fall. Och det du säger då, det känner vi säkert till då, det är ju vad är förvaltningsstudien, de har definierat i PNT då. Säger man att det handlar om att stödja, vidmakthålla, vidareutveckla. Och sen så organiserar man det här utifrån olika områden då. Objekt, funktioner, system och applikationer pratar man om. Sen pratar man om roller, aktiviteter och leveranser då, som ska komma ut av det här. Och sen så brukar de rita den här bilden då med att det handlar om förvaltning å ena sidan och utveckling och den andra. Och det är ju två begrepp som finns då. Förvaltning där det handlar om att vidmakthålla och även vidareutveckla de lösningar som finns. När det gäller nyutveckling så är det, ja då är det att man vill ta. Och så finns det lite gränslar där med den. Och PM3 som ramverk tycker jag har sin största fokus på förvaltningsdelen. De har ju även lite portföljstyrning och sånt i sin modell nu som när man tar in det här, hur driver man utveckling och hur styr man utveckling. Så de har sin grund i förvaltning, men de har tagit in utvecklingsdelen också i sin ramverk tycker jag på något sätt. Och sen svara på de här frågorna, vad ska göras, vad ska förvaltas. Vem ska göra det? Hur ska det göras? Det är de här, då blir de här uppdragen, objekten, organisationerna, processerna som krävs för att göra detta. Och det är liksom elementen i modellen. Den här ägs av ett företag på AB och den är licensierad. Så att för att kunna använda den här modellen så behöver man ha licens. Det känner säkert några av er till som är inne och jobbar med det här. Det var lite om PM3. Tittar vi på lite internationellt så finns det en standard som heter Business Information Service Library. Det är här ett ramverk som är ganska nära besläktat med IT, som säkert många har känner till också. Som det utgår från det här med service management, alltså tjänstestyrning då, i hög grad precis som IT gör då, när man utgår tjänsten och att använda tjänsten som hjälp. Tjänstestyrning. Och det passar ihop med IT. Det här har nog på nacken också, det kommer under 22 då, första gången. Och det är framförallt att ha fokus på, man brukar dela in det här demand- och supply-sida ibland i sådana här modeller som vi får. Att det finns en demand-sida där som egentligen är verksamheten då, supply-sida som inte service provider eller inte avdelning har. Den här modellen kanske då har framförallt tagit fokuset på att svara på hur demand-sidan ska fungera och
i framtiden och ha mera fokus på supply-sidan och ska inte vara så. De här två faktorerna är ganska bra. De definierar också processen om vilka det går. Här har en bild på hur vi ska gå igenom. Det var för att visa att det finns ganska mycket tänk bakom detta. Ja, de definierar sina strategiska, taktiska och operationella processer då, på olika sätt för att kunna stödja det här på demand-sidan. Ska det inte jacka in andra med det? Så att det här är ju inte det enda som är utsatt. ITIL nämnde jag också. Det här berömda hjulet då, som kanske några av er känner till som har gått utbildningar och jobbar med ITIL. Då, det är där man lär ledvagnar för att hantera tjänster, hela tjänsteutbildningen. Alltifrån en strategisk nivå där man kommer fram till vilka tjänster som behövs i en verksamhet och hur man utvecklar tjänsterna, hur man sätter dem i produktion, hur man sen opererar och sköter löpande innehållet på tjänsterna. Och sen så har vi det här viktiga som finns beskrivet, vilket jag på ett bra sätt i Alkohol med Sinsai, som är Continuous Service Improvement, ständig förbättring på svenska, som handlar om att hur man genom att jobba med ständig förbättring utvecklar sin verksamhet i alla de här processdelarna. ITIL är välkänt och välspritt, och Vita är ju en aktör som jobbar väldigt mycket med utbildning inom ITIL-området. Då. Utbildade 20 000 personer tror jag ungefär genom åren då, i olika delar av ITIL-stacken. Allt från foundation upp till expertnivå, så det finns ju en hel mängd utbildningar att titta på. Tjänstestyrning, service management, det är ju då, handlar ju om att definitionen på IT, och sedan införa och förvaltning av IT-tjänster som uppfyller verksamhetens behov. Och behov är ett viktigt ord här faktiskt. När man pratar om krav, men behov är någonting annat. För krav är någonting som en användare eller den verksamheten upplever att man har ett krav. Men ett behov är faktiskt någonting annat. För det kan vara någonting som inte är ett krav, det kan vara ett behov ändå. När man diskuterar en sak så kan man komma fram till att det finns ett behov, men det är inte ett krav. Ja, det är viktigare att prata om behov och krav, för jag personligen då. Då går man lite djupare ner. Ja, det här är ju då sånt som genomförs av IT-leverantören. Och då pratar man i IT om människor, processer och information. Det är den här komponenten som behövs för att driva det här. Och det finns ju då beskrivet väldigt bra hur man kan organisera upp sina processer för att kunna klara det här. Så det var lite modeller. Vi har pratat om PM3 som är en förvaltnings- och portföljstyrningsmodell. Vi har pratat om det här Business Information Library, Service Library, som är ett internationellt ramverk som motsvarar ungefär som PM3. Och sen så har vi då ITIL som är en tjänsteorienterad modell. Så nu tänkte jag inte prata så mycket mer om modell. Men vi kommer in på förvaltningsstyrning och det här begreppet med förvaltningsstyrning och tjänstestyrning. Förvaltningsstyrning. Det handlar ju om att väldigt mycket om att man ser att det projekten är liksom basen i detta, och det är väldigt mycket fokus på kostnader och budgetstyrd verksamhet egentligen i hög grad. Man gör årliga budgets för sin förvaltning. Man är ganska noga när man följer det här och har koll på sina budgets och sina ekonomiska utfall. Verksamheten brukar ha en ganska stor tyngd liksom när man jobbar med förvaltningsstyrt, så att säga. Då har verksamheten en ganska stor impact. Man har ett ganska stort ansvar för IT-frågorna. Budgeten ligger ofta i verksamheten. IT-budgeten ligger i verksamheten. Och så vill man inte ha så många roller. Det vi har upptäckt eller upplevt i de uppdrag vi har jobbat ganska mycket olika uppdrag då, med att både etablera förvaltningsstyrning och arbeta med att utveckla de här verksamheterna, så det vi ser är att man är ganska bra på det här med kostnadskontroll och sådana här saker, kontroll på pengar och sånt, det är man rätt bra på. Men man är inte så jättebra på alltid att mäta och följa upp de här andra bitarna som handlar om kvalitet och service och kvalitet och leverans. SLA till exempel, alltså hur styr vi SLA till exempel, större service level agreement. Vad har vi för mätetal, vad har vi för KPI och en del, vad följer vi upp och styr vi. Det är något så stort och troligt. Det jobbar man inte lika mycket med när man jobbar
de här formerna då. Det driver också kultur mot samarbete och ja, delat ansvar. När man pratar om förvaltningsstudier så har man ju ofta, ser att det är en tre, så har man ju då, man har roller, man har forum som är verksamhet och inte ska samverka. Man har förvaltningsdelar på IT-sidan, man har förvaltningsdelar på verksamhetssidan och så samverkar man på forum. Så det är mycket samverkansorienterat kan man säga. Tjänstestyrning å andra sidan, det är ju ett annat begrepp som finns där då som kommer mycket ifrån det här med IT då bland annat. Jag har ju IT på ett annat sätt en egen, ett eget resultatansvar. Det är så att IT-verksamheten kanske är en outsourcad funktion som inte finns i det egna bolaget. Man kan köpa en tjänst i mer, i högre eller mindre grad. Man kan ha flera olika tjänsteleveranser där man paketerar, köper och gäster nästan in allting man behöver. Sen levererar man en hel del form av tjänst. Och det här kräver en hel, en väldigt bra processmognad att man för att kunna göra det här, att man har koll på sina processer, att man är processmogen. Och man behöver också ha en etablerad, alltså ganska avancerad, ofta är det där man har en avancerad matrisorganisation där man samverkar mellan linje och projekt och process för det här att fungera. Verksamheten i de här fallen vill ju ofta delegera då sitt ansvar eller sitt görande. Man kan aldrig delegera ett ansvar. Men delegera sina IT-aktiviteter kan man säga. Sina IT-frågor vill man ofta delegera. Därför outsourcar man i högre grad. Och man tycker inte kanske inte att IT är en core business som man vill göra det själv. Utan man låter någon annan hand om det. Ibland outsourcar man lite slarvigt också. Jag har väl aldrig ni sett, men jag har sett det. När man outsourcar problem som man vet man ska hantera. Och då kommer man ännu större problem. Så det här är ofta att man har, delvis i alla fall outsourcat, det innebär inte att man aldrig outsourcar man jobbar med förvaltningsstyrning. Det gör man säkert där också. Men det är mer så att säga, tydligt i en tjänstestyrd modell att man har ett kundleverantörsförhållande mellan verksamheter. Det blir en annan typ av styrning. Och det här driver ju lite en annan kultur då med målstyrning och kanske ett tydligare ansvar där man ställer så här, IT till svars på ett annat sätt från verksamheten. Så det är rätt kanske lika mycket orienterat samverkan som den här processen. Så det är bara för att vi ska få en liten känsla för de här begreppen. Var ligger tonvikten när man pratar om de här olika begreppen? Då tänker man och så kan man fråga sig, ja men vilket ska vi välja då? Sätt sig inte säkert för det fall, vad ska jag ta den eller den? Jag kommer inte svara på det. Det måste man ju titta på själv i den verksamhet man är. Och det är inte så att jag antar, du sa att det är inte så enkelt att man ska välja utav de här två, utan det är betydligt mer komplext vill än hur man väljer hur man ska orientera sig i detta. Beroende på var man är, hur mycket man har i mognad i olika områden, hur mycket man är outsourcad. Det är inte så enkelt att svara på det. Roller som förvaltningsledare är nästa block då, som egentligen det som är dagens viktigaste fråga. Det finns ju rätt många frågor då i luften, säkert efter den här lilla övningen då. Det finns viktiga frågor, det finns utmaningar i rollen, det finns kompetensfrågor som vi ska beröra lite kort och sen så lite grann hur lyckas vi i en sån här roll faktiskt skapa det här värdet som vi behöver göra. Och tittar vi på en förvaltningsledarroll då så är det en väldigt viktig, skulle jag säga, en samverkansroll. Det är väl helt inne. Om man ska säga någonting om den här rollen så är det en samverkansroll till väldigt, väldigt hög grad. Nyckelordet tycker jag finns i den här rubriken. Det handlar om värdedriven och kundorienterad samverkan. Och det är så här att för att få till ett värde så behöver man samverka. Genom samverkan så kommer vi förstå de behov som finns i en verksamhet eller hos en kund. Och förstår vi behoven så kan vi omsätta dem till det här värdet. Och förstår vi värdet och vet hur vi ska skapa det här värdet så kommer vi få kvalitet i den leverans som vi gör till vår kund. Då får vi rätt kvalitet. Så samverkan, värde, kvalitet i leverans, då får vi en nöjd kund i slutändan. Det var väl enkelt och bra, va? Genom samverkan. Så det är liksom någonting ni ska komma ihåg som från Mats, när han stod där och pratade så var det, vad är rollen? Ja, det är en samverkansroll. Men det är ju naturligtvis, det räcker ju inte att säga det. Det handlar ju om mer än samverkan, det handlar ju om att balansera också
kunden eller kundens behov med de interna resurserna som finns i kanske en IT-avdelning, men också bakåt i försörjningskedjan mot partners, leverantörer, outsourcingpartner etc. Hur balanserar vi detta med kundbehov, uppfylla det med den egna förmågan i IT-organisationen med det vi är beroende av hos våra leverantörer eller våra partners? Igen, en samverkansroll där vi måste ha koll på alla de här grejerna. Det räcker inte att jobba i den egna lådan eller funktionen. Och det räcker inte att bara titta på kundbehoven. För då glömmer du vad som händer hos leverantörerna. Och du är helt beroende av att kunna leverera kunden. Så samverka över hela bredden. Från kunden, verksamheten, till den egna, om man nu är IT då, IT-organisationen och sen bakåt till leverantörsledet. Alla de grejerna behöver man ha koll på i en sån här roll. På något sätt. Sen blir betoningen olika om du är förvaltningsledare på IT-sidan. Med fokus på IT-funktionen, då har du kanske en annan roll. Sitter du i verksamhet och har ett väldigt tydligt verksamhetsfokus i din förvaltningsledare och det blir lite annan betoning. Men ändå i rollen så måste man ha koll på hela påståret och säga emot om jag har fel. Säg, var någon som sa emot mig? Ingen? Nej, bra. Bra skam av lite som är helt galet. Lite frågeställningar. Han ser lite förvirrad ut, den här gubben här nere. Vilket håll ska han springa åt? Det här med objekt och tjänster kommer vi in på då. Osökt. Vad är det vi förvaltar? Har vi sagt att vi förvaltar någonting som ska skapa värde? Vad är det vi förvaltar för någonting? Är det objekt eller tjänster? Det är ju första frågan som vi behöver svara på. Jag kommer inte svara på den här igen, så behöver man ju ta ställning till det. Pros and cons med olika synsätt, olika vad som passar bäst i din egen marknad. Men någonstans behöver man hitta en väg där. Är vi tjänsteorienterade eller är vi objektorienterade? Och om man har förvaltningsobjekt eller även tjänster då, så måste man ju koppla det till verksamhetsprocessen på ett väldigt tydligt sätt. Det har vi också sett i de uppdrag som vi har jobbat med kring förvaltningsstyrning, förvaltningsmodeller och implementering av förvaltningsmodeller. Att ibland så är det inte så enkelt att koppla sina förvaltningsobjekt till verksamhetsprocesserna. Då blir det inte så lätt att få en effektiv förvaltning som skapar värde och kvalitet. Om inte det är väldigt tydligt kopplat objekten eller tjänsterna till verksamhetsprocessen, det är extremt viktigt. Så det behövs jättemycket processkunskap och kunskap om verksamheten som kan göra det på. Jag har själv varit med och implementerat PM3, en variant av PM3 inom telekomverksamhet. Och vi kör i diket, ska jag säga ärligt, när det gäller att ha koll på verksamhetsprocesserna. Vi lyckades inte med det. Då blev det inte bra. Det blev inte bra. Så det är extremt. Sen styr vi det, de här förvaltningsområdena. Vi pratar om olika forum. Vi behöver etablera forum på olika nivåer för att styra. Strategisk nivå. Det handlar om en taktisk nivå. Det handlar om att vara till daglig drift. Det behövs styrning och ledning. Och det behövs roller och forum på alla flera nivåer här då, när man etablerar en förvaltning. Och det är någonting som man behöver ta ställning till som förvaltningsledare och påverka. På rollen ser ut kan man påverka olika mycket, men man måste ha det här med sig. Vad är det för roller vi behöver? Vad är det för styrning och ledning? Och hur ska det här driva ihop då? Roller. Processer också. Processer på IT-sidan och processer på verksamhetssidan. I PM3 pratar man ju om det processbegrepp som daglig drift och underhåll till exempel. Och i IT pratar man om incident och problem management som andra processbegrepp då. Hur fungerar de här tillsammans? Om man nu skulle drista sig till att använda båda de här ramverken och försöka bygga en verksamhet kring det, då får man ihop de här processmässigt då. Till exempel lärandehantering, ett annat sådant här begrepp som finns i PM3 idag. Och sen så finns det något som heter territorialismen till aktiv. Vad betyder detta? Ska man implementera dem allihopa eller hur ska man sortera ut detta så man hittar en processkarta eller en processmodell som är anpassad till den egna verksamheten? Det behöver man ta ställning till som förvaltningsledare, det måste man ha koll på. Arkitekturfrågor är viktigt, faktiskt. Det har jag också en erfarenhet av att vi glömde ganska mycket där jag jobbade med att implementera förvaltningsmodeller och förvaltningsstyrningen. Vi hade för lite kontakt, för lite dialog med arkitekturmänniskorna. Enterprise Architects,
som satt på någon stabsfunktion någonstans tyckte vi, vi gjorde säkert ett jättebra jobb, men vi hade inte koll på vad de är på med. Men har vi inte koll på vad arkitekturmänniskorna håller på med, hur de bygger upp en långsiktig struktur när det gäller IT-arkitektur och verksamhetsarkitektur, då är det klart att det är problem. Det är grunden när vi bygger en flexibilitet i förvaltningsobjekten så att vi kan få dem underhållsbara och standardiserade och därmed skapa kostnadseffektivitet i vår förvaltning. Så det är extremt viktigt att vi har koll på. Vi ska inte ha expert på arkitektur, men vi måste ha koll på det. Vi måste ha dialog och gränssnitt mot dem som arbetar med arkitektur. Livscykelhantering är också viktigt. IT pratar man mycket om det med olika faser i tjänstekatalogen, i tjänst, livscykel, hur den identifieras och hur den produktionssätts och hur den sen pensioneras. Det är viktigt att ha koll på det. Annars har vi en massa tjänster eller objekt som ligger och skvalpar någonstans som kanske var jättebra och tillförde mycket värde för 5 år sedan. Men de har inte tagit någon produktion. De ligger fortfarande och belastar servrar och infrastruktur och vad det nu kan vara för något. Och driver kostnaderna. Så vi måste ha stenkoll på livscykelhanteringen. Ha koll på vilka tjänster eller objekt som är i pipeline, som är i drift eller är i produktion och vilka som vi har avvecklat och lagt i en annan låda. Upp igen om de blir aktuella i framtiden. Det här måste vi ha stenkoll på. På en process för livscykelhantering. Resource lifecycle management kallas det. Effektivisering och standardisering. Vi ägnar lite på det när vi pratar om arkitektur. Och det här förmängder ihop. Har vi ingen bra arkitektur så kan vi inte bygga en effektiv och standardiserad miljö och standardiserad förvaltningsmiljö. Så de hänger ihop ganska mycket. Och sen ledtider i utveckling. Det är ofta så att förvaltning kommer ju, jag upplevde det själv i alla fall, att förvaltning, det blev vad det blev. Alla sprang på utveckling, alla ville utveckla nytt hela tiden och förvaltningsmänniskorna fick inte så mycket fokus och förvaltningsdelen fick kämpa ganska hårt med de här grejerna. Därför att det var hela tiden fokus på hur mycket nytt kan vi få varje vecka. Vad är deltider? Då skapar vi en utvecklingsmodell som gör att vi faktiskt kan utveckla och få ut de här grejerna. Man pratar om vattenfallsmetoder, agila metoder, allt går mer mot agila metoder därför att vi kan få ut grejer snabbare. Vi kan få skapa värde snabbare av det vi utvecklar. Men det gäller att vi har koll på detta, vilken utvecklingsmetodik använder vi och hur fungerar det tillsammans med vår förvaltningsmodell så att vi kan ha styrning på de här objekten som vi utvecklar, kanske agilt på, så att vi kan förvalta det. Och kvalitet och mätning. Vad är vi mäter för någonting? Mäter vi bara kostnader eller mäter vi kvalitet på olika sätt? Och hur följer vi upp detta så att det blir transparens i leveransen mot vår kund? Extremt viktigt. Uppföljning, också lite på samma tema, men det här handlar mer om vad lär vi oss av det vi mäter och det vi följer upp? Det gör vi inte för bara för en egen. Vi har inget egenvärde så att säga, utan det handlar ju om att vi ska ta någonting utav det, vi ska lära oss någonting utav det. Den kunskap som vi får genom att vi upplever ett resultat, en uppföljning, den ska leda till ständigt förbättring. Vi måste ha en metodik som gör att vi ständigt utvecklar vår kompetens utifrån det vi mäter. Och där kommer det här med den här CSI-delen in då. Continuous Service Improvement, som jag påstår är grunden i att ständigt lära oss av det vi mäter och det vi följer upp så att vi kan bli bättre själva och leverera bättre. Utmaningar, det finns ju en mängd utmaningar som förvaltningsledare. Faktiskt, det här är bara några pusselbitar som vi lägger på här. Och det här, om ni tittar på den här bilden så ser vi att det är både hårda saker och det är mjuka saker. Det är ganska mycket mjuka saker faktiskt i en förvaltningsledarroll som är utmaningarna för oss. Och det är, men det är en hel del hårda saker också. Vi har varit inne på det tidigare också här då med uppföljning och modeller och sådana här hårda grejer som vi kan först tänka på. Men sen är det här mjuka. Vad förhandlar vi? Hur hoppas vi? Kan vi prata med miljöerna här? Relationer, skapar vi relationer för att kunna bygga upp de här forum och mötesplatser så att vi behöver träffa kunderna, leverantörerna och en egen organisation. Då kommunicerar vi på ett övertygande sätt så att man lyfter rollen förvaltningsledare. Då kan ni med stolthet gå ut och sträcka på sig, jag är förvaltningsledare minsann. Känns det så? Vi är förvaltningsledare, är det det jag är?
sträcker jag på mig och går ut så här. Ja, gör ni det? Ni som är det. Får ni den fokus ni vill ha? Det gör ni genom att ni kommunicerar tydligt så får ni... Då syns ni och då får ni en annan legitimitet, påstår jag. Och kontroll på pågående förändringar, etc. Det finns mycket, va? Men det är både mjukt och det är hårt. Det är också, det är både resultat och det är relationer. Mycket resultat men också mycket relationer. Och sen så är det också både internt, men det är också externt mot omvärlden, mot kunder, mot leverantörer. Så det är väldigt brett, en väldigt, väldigt bred roll. Det är oerhört viktigt att ha fokus på att vi ska skapa värde, som vi sa innan här då. Glöm inte det att rollen handlar ytterst om att skapa mesta möjliga värde utifrån de objekt eller tjänster som ni har uppdrag att förvalta. Det här är ju en hel del utmaningar som ni ser. Om vi kommer in lite grann på det här med att prata om lärande och sånt, men kompetensmässigt, vad innebär detta för någonting för oss som nu arbetar i rollen som förvaltningsledare? Det är ju säkert, det här bara en liten exempellista, den kan säkert göra mycket längre och ni kan inte hålla med om allt. Men jag påstår att det här är en ledarroll. Jag påstår att det är en samarbetsroll, och det har vi diskuterat lite grann här idag, att det är i hög grad en samverkans- och samarbetsroll. Där vi jobbar mycket internt och utåt mot alla våra intressenter egentligen. Så intressentanalys och intressentkunskap om alla intressenterna, det är extremt viktigt i en sån här roll. Det kräver metodkunskap också, det kommer in på den hårda grejen att vi pratar om metoder idag. Ska vi välja PM3 eller IT eller någon annan metod eller modell? Jätteviktiga frågor, men när man väl har valt så får man ju hålla på något sätt och hitta en modell, anpassa den och sen köra det. Det handlar också om att se helhet och väldigt hög grad här. Det är brett och det handlar om helhet, men det är också att kunna gå ner i detalj. Jag måste kunna i en sån håll gå ner i detalj och titta på hur det ser ut nu med uppföljning till exempel och mätningar. Och varför kunna analysera det? Varför gick det inte som vi ville och göra för att det ska bli bättre nästa månad till exempel? Så det är både där uppe och där nere. Helikoptersyn, men även kunna dyka ner i detalj för vikten som håller på. Sen måste man kunna styra och leda på olika sätt. Styra, bygga upp strukturer, bygga upp forum. Att leda möten, att leda grupper, arbetsgrupper. Leda förbättringsarbete. Det kräver också en ledning att jobba med ständig förbättring. Och det kräver inte minst en kultur att arbeta med ständig förbättring. Och att leda det på ett bra sätt. Det kräver en medveten satsning från en förvaltningsledare för att finna det här. Hur ska man ta sig an alla de här? Eller vill ni lägga till någonting på den här listan förresten? Är det någon? Är det någon som har någon sån här? Det måste finnas med. Och är det någonting ni inte håller med om så säg till det också. Hur lyckas jag då i detta? Jag tror att det handlar om att börja någonstans med att fundera på kunden, på verksamheten. Vad är det för verksamhet? Vad är det för kund? Vilka behov finns där ute? Och ha koll på omvärlden, som vi pratat lite om idag också. Det handlar inte bara om kunden, utan det handlar om kundens kund. Och det handlar om ett samhällsperspektiv på något sätt också i detta. Så att vi bidrar till företagets eller organisationens verksamhet och affärsutveckling i vår roll som förvaltning. Då måste man ha koll på den här delen. Våga vara proaktiv. I allting. Mot kund. Mot företagets affärsstrategi. Mot leverantörer. Mot oss själva i vår egen förvaltningsorganisation. Var proaktiv. Ta initiativ. Driv förändring. Kompetens. Fundera på det här med kompetens ett varv till. Vad är det för kompetens vi behöver? Har vi en kompetensstrategi som... på riktigt, alltså som talar om vad är kompetensen nu om 6 månader eller just nu, men hur ser det, vad tror vi utifrån den här omvärldsanalysen, vad tror vi att kompetensbilden ser ut om 2 år eller 3 år? Vi ska inte göra femårsplaner, men vi måste ha en bild av vad det är för kompetens som kommer krävas längre fram, och hur vi axlar att klara det själva, hur gör våra medarbetare axlar att klara detta, vad krävs för åtgärder i form av kompetensstrategi, kanske kompetensinventeringar, och är liksom en strukturerad kompetens, ett strukturerat kompetensarbete helt enkelt i organisationen. Det kan inte förvaltningsledaren ska driva själv, men
igen, förvaltningsledaren kan vara proaktiv och tala om för den som nu har ansvar för de här frågorna i bolaget att här behöver vi jobba för att så här ser det ut i vår omvärldsanalys. Då behöver vi hjälp med att jobba med kompetensfrågorna på en strategisk nivå. Sen handlar det om att definiera tjänsterna, paketera tjänsterna och utse tjänsteägare om man jobbar tjänsteorienterat eller objektorienterat om man nu tittar på de här synsätten. Men det handlar om att hur som helst att paketera det vi ska förvalta och göra på ett seriöst sätt kopplat till verksamhetsprocesser som vi varit inne på och utse ägare och styrning för de här objekten eller tjänsterna som vi ska förvalta. Och klara ut roller och ansvar och skapa de här forumen som behövs både på strategisk, taktisk och operativ nivå är jätteviktigt. Och vänta, följa upp. Rapportera till kunderna, till användarna, till de som är i vår kund, så att säga. Förbättra, jobba med ständig förbättring. Och vara transparent i detta. Hela vägen. Transparens på ett nytt nivå. Sen gäller det att anpassa det här till den egna verksamheten. Vi har pratat en del om modeller idag. Och modeller är ju bara ramverk. Eller fyrkantiga lådor som kan stoppa egentligen. Nu har vi en fyrkantig låda, låt oss bara använda den här fyrkantiga lådan. Det är inte säkert att det funkar på den här fyrkantiga lådan i vår verksamhet. Utan det gäller att se modellerna som möjliggörare för att skapa ett arbetssätt som passar i vår egen verksamhet. På det sättet tycker jag att vi ska se modellerna. De är bara modeller, de är ingenting annat. De är ramverk, de är ett stöd, de är ett hjälpmedel. Men se till att anpassa dem till vår egen verksamhet, då blir det bra. Och då blir det användbart och då blir det eget och då kommer vi känna genom sig det och kunna ta till oss det på ett bättre sätt. Jag ska avsluta med den här bilden som är, ni har fått det på er bänk också. Det handlar om den här utbildningen då, som vi nu kör på bitar för första gången. Första kursomgången har precis genomgått sina två dagar utav sex kursdagar. Och det är en utbildning som handlar om just för att stärka sig i rollen som förvaltningsledare och man får ju certifierad förvaltningsledare då. Och det här är ju målgruppen är ju både de som arbetar i IT-förvaltning brett, det är både på verksamhetssidan och man jobbar i en IT-organisation, så det här är målgruppen för båda de här grupperna för förvaltningsledare. För ofta har man ju förvaltningsledare på olika ställen då. Jag tror det är en styrka med utbildningen också att den är så pass bred, därför att det är just mötet mellan olika roller med olika erfarenheter. Om du jobbar på verksamhetssidan så är det viktigt att bara kunna kanske sitta på en utbildning och prata med de som jobbar på IT-sidan och tvärtom. Det blir en kortförsökning, det blir ett lärande mellan eleverna på en sån utbildning som tror jag är för. Så det tror jag är en styrka i den. Så jag ska helt enkelt stärka oss i rollen som förvaltningsledare så att vi kan gå ut med stolthet bak i ryggen och driva förändring och driva förvaltning på ett effektivt sätt. Det handlar om de mjuka sakerna, det handlar också om de hårda sakerna. Modeller, hur man behandlar, hur man pratar mycket om styrning, planering, hur man förstår verksamhet. Och sen det här med att, hur vi resursallokerar internt och hur vi riggar liksom vår egen förvaltningsstyrning för att få det att fungera. Så det är ganska, jag tror att det är en väldigt intressant utbildning och det går en utbildning nu som precis har startat och det kommer en ny omgång till hösten tror jag, det är inte exakt kursdata för den vi spikat. Jag har en koll på vad som har koll på det. Vi har spikat några nya startdata där. Och jag ska inte ta komma igen. Det finns några på hemsidan också. Med det så tänkte jag tacka så mycket för mig och innan jag helt släpper ut det så säger vi så här att det är någon som har någon tanke som ni vill förmedla till mig eller synpunkt på vad jag har sagt. Det är tyst. Vi fattade ingenting. Det var ju bra efter 45 minuter. Ja. Jag hoppas att ni fattade någonting i alla fall. Och annars är ni välkomna tillbaka. Både till mig personligen och till Bita och framförallt på den här utbildningen som kan ge. Tusen tack för idag.